Ja, men hjärtligt välkomna, gott folk, till en ett avsnitt av Creative Melton Podcast. Uh, I'm your host, höll jag på att säga, Joakim Våja. Jag är en av tre hosts i alla fall. Uh, med mig för att uh, ta oss an, ja ni har nog sett i titeln vilken film det handlar om, men som vi, som vi har kommit fram till, är uh, en av poddens största sportfånar, Mr. Joakim Granström. Världsmästare i fickpingis. Ja, ja. Ja, det är det ju definitivt, men det är vi allihop. Fan, jag sitter och spelar fickpingis just nu, as we speak. Ja, alltså det, det känns ju som att man måste, ska man vara konkurrenskraftig, då måste man ligga i och uppenbarligen så kan man inte spela en sekund. Nej, ja, men det är ju det, man ska alltid practice, varför tror du det är så jävla bra? Precis. Det är konstant, konstant practice. Exakt. Exakt. Ja, men har du, hur är ba basketbollkunskaperna då? Är det någon sport du är insatt i? Alltså... Delvis insatt. Jag är insatt i hälften av den sporten kan man väl säga. Okej. Okay. Vi kanske får gå in på det lite mer senare. Men innan vi går och gör det så har vi ju... Ja, jag vet inte. Är det världsmästare i basketboll? Mr Kent? Stämmer bra, stämmer bra. Ja. Men, vad är din relation till sporten basketboll? Du är ju uppenbarligen jävligt bra på det, har jag hört. Ja, superfan, superfan. Jag var ju med på... När den här sporten startades upp runt om i världen där på ett kvarter någonstans i USA. Ja, just det. ja. ja. Du och Reggie Jackson, höll på att säga. Fast han spelar inte Nej, <laughs> ja. det var väl jag och Squeak Scholaris som var... Ja, Squeak. <laughs> han är grym. Fan. Han är ju den enda som har blivit... blivit... gjort sitt namn av sig, höll jag på att Ja, ja, ja. Uh. Han är väl basketball... Motsvarigheten till Wayne Gretzky är i hockeyn. Ja, alltså. ja, ja. Ja, fy fan. Jag skulle hellre vilja träffa Squeaky än, vad heter det, än Wayne Gretzky om jag fick välja. Lätt. Alla dagar i veckan. Alla dagar i veckan. Ja, fy fan. Ja, men som eh, vi, ni kanske förstår, är basketball. Basketball eh, En film, jag tänkte säga av, men det är ju faktiskt inte av. Det är med Tray eh, Parker och Matt Stone. Visst är det så de heter? Trey Parker med Stone, yes. ja. Skaparna bakom South Park. Jag trodde ju det här var att de hade recigerat, men det hade de ju faktiskt inte. Enda produktionen som de inte har skapat som de är med i läste jag också. Men ja, vi, du för, för, först och främst Kent, du är ju fan av South Park i alla fall. Vad har du för relation till den här filmen? Du har sett den förut misstänker jag. Ja, otaliga gånger. Jag älskar den. för fortfarande, <laughs> den är ju urlöjlig, superlåg nivå på humor men det är min typ av humor, så jag, jag gillar den som fan. Sett den hundra gånger, det var ju som, jag minns inte om, men jag tror, jag måste ha sett South Park innan. Och sen betat av de här filmerna också, visst, visst, vi har ju haft ett avsnitt om Orgasmo till exempel, där... Ja, jag, jag älskar ju den filmen också, så... Ja, allt som Stone och Trey Parker gör är man ju intresserad av och är ju super-fanboy till... Uh, ja, de två... Uh, <laughs> vad fan ska man kalla dem? Ja, kom komiker, komiker känns att ta i, men ja. ja, komiker. Komedi. Eller? Ja, de är lite allt möjligt. Men hur okay. skulle du ranka den här typ bland allt annat de har gjort? Är det här en av deras bättre eller är det en av deras, en av deras sämre grejer? Vad tycker du? Oh. Alltså, ja, vad, vad, vad fan ska man räkna in då? South Park är väl ändå nummer ja. ett, får man ju säga. Oh, T Team America och Gasmo Team America klar jävla två alltså. Det, mm. det ska vi inte sticka under stora Jag tänkte säga med. Book of Mormon, men den har väl aldrig blivit filmatiserad. <laughs> vi har det inte det? Jag har faktiskt inte sett den, måste jag erkänna. Det är väl en Broadway, när musikal eller någonting. Jag vet inte om den har blivit filmatiserad. Den kanske har det, jag har ingen aning. Men... Jag tror att den har Nej, blir... det, det tror jag inte. Jo, jag tror ja. det. Ja, oh, jag vet inte, vi låter det... Jag gillar ju ja, även Cannibal the Musical, när vi är inne på musikaler, deras första verk. Ja, <laughs> <Så laughs> det är aldrig talsom, faktiskt. Det en Troma-rulle, fantastiskt. Och vi där, Squeak Scolary, skådisen gjorde debut också. Han var ju polare med Mad Stone och Trey Parker. Nej nice. Så det skulle jag vilja säga är den första filmen jag såg med dem, om jag minns rätt. Sen kan det nog fan vara den här som är två. Eller alltså, orgasm. Men den här jag må... orgasmen håller väl på samma nivå ja, kanske. Alltså jag måste välja, förutom South Park några avsnitt så har jag inte sett. Alltså det här är en första grejen som jag har sett av dem som inte är South Park om jag ska vara helt Så jag, jag har ju inte sett Team America eller Orgasm eller någon av där. Men alltså jag gillar typ deras typ av humor så jag borde ju kanske kolla in för South Park gillar ändå. Och jag tyckte den här var <laughs> kanske roligare än vad jag borde tycka där. Men ja. Alltså de har ju inga så här uh, writers credits i filmen men det, filmen osöjbara bara av de två. Alltså, ja, det är det. David Zucker det är så. gjorde ju på pistolen-filmer och grejer och, men, och Airplane. <laughs> men nog känns det här som lite väl edgy för att uh, han ska ha gjort den. Det, det känns som att de har tagit sig jävligt stora friheter måste jag säga. Men det var, jag läser lite kuriosa att de har inte skrivit något, men de hade jävligt många idéer och en sätt och sånt där. Och typ allt, i princip allt de kom med, kom med i filmen, i princip jag läste jag. Det mesta i alla fall. Så de har ja. nog jävligt mycket inflytande. Men Granström, vad har du för relation till eh, Trey Parker, Matt Stone, South Park och så vidare? Väldigt lite. Jag ser här, jag Bara på tal om Book of Mormon. men jag ser att det var tydligen på gång. Den finns på IMDB men statusen uppdaterades april 2017, så det verkar inte ha hänt så mycket. Ja. Så, det var ja, ja. väl på gång en gång i tiden. Eh, Nej, men jag, jag kan ju inte säga att jag har någon eh, starkare relation till eh, Matt Stone och Trey Parker. Jag har ju sett eh, South Park de tidiga säsongerna när det släpptes. Jag såg filmen. Bigger, longer and uncut som jag tycker är äh, helt fantastisk, men egentligen bortsett från det så har jag inte någon, äh, någon större koll på dem i ärlighetens namn. Jag försökte kolla på Team America, men jag tog mig inte ens igenom den filmen om jag kommer ihåg rätt. Äh, och <laughs> jag, ja, den här filmen är första gången som jag ser den, så att äh, som sagt, ingen stark relation till dem kan jag inte påstå. Mm. As Team America, Kent och uh, Kalle pratar sig varm om det, men det enda jag vet från den är uh, surprise cockfags. Det är väl typ ja, 10 av 10 säger jag Ja, man borde ju säga att den är ju som kult. Typ allt de gör är typ kult i princip. Det är lite så smått. Den här känns ändå bortglömd på något sätt. Alltså, ja, faktiskt. Den kanske lite väl, den är ju inte PK för 5 år Jag kan tänka mig att det är därför som den, den lyfts inte fram. Den får inte liksom, eh, criterion Collection-utgåvan på Nej. DVD och så vidare. Fast, fast va, när har de, har de gjort någonting som skulle kunna kallas PK? Nej precis, det är inte vad jag tycker att det känns, något mycket mindre PK än någonting annat de har gjort. Nej. Men det, men det känns som att vi... South Park, det, folk var ju superupprörda under de första säsongerna. Men nu rycker man som på axlarna för att man van vid ja Okej, okay, det är South Park som... Och ja, ja, ja. de har ju liksom gjort allt som går att provocera. Allt, allt och alla som går att provocera ja. liksom, Och gått över alla gränser så... Banbrytare på den fronten. Och det är det man älskar också på något sätt. Ja. Det här är typ första gången jag har sett, sett dem, Tre Man har ju hört deras röster såklart, men... Se dem som skådisar har man ju absolut inte heller gjort. Jag vet inte de, för de... Jag vet inte hur Orgasmo och då, de här grejerna, andra är de skådespelare? Eller är det, är det, är det här är det den enda filmen där de är med framför kameran? Nej, är orga, det är samma gäng. Det är Squeaks ja, Snubben och Matt Stone. Ah, Okej, okay, där så. Ja, ja, just det. För annars är det ju som röstskådisar. Man känner igen dem som främst då såklart. Uh, ja, ja, men det var... Ja, det absolut. Ja, ja, men det var intressant att få se, få se dem. Jag har inte... Så bra koll. Jag är ju som sagt, jag är lite som Gran som jag har noll koll på dem. Men, men, men det är väl det som känns, alltså South Park är ju helt smart serie alltså där. men det, det känns ju så jävla rätt att, okej, okay, det är bara två jävla slabs, alltså oseriösa mans <laughs> basement typer som ligger bakom uh, den där supersuccén uh, till serie liksom det. Det känns rätt på något sätt. Det hade varit tråkigt om det hade varit någon sån här, Christopher Nolan typ, eller David Lynch- aktivfigur som han har läggat bakom. och Christopher Nolan och South Park känns som en konstig kombination, men vad fan. Han kan göra en live action South Park av Christopher Nolan. Där. Ja. <laughs> <laughs> Jävla kul. Ja. ja, det gillar ja. mig. softpotatis snubben här, det är fantastiskt. Ja. Inget Hollywood-utseende överhuvudtaget. <laughs> ja, gud förmanat. Men det, det, det är sånt man älskar liksom. De har ju mer typ såhär, att, fan vet jag, dum-dummare utseende. Och där, fan jag. De, hade, de hade lika gärna kunnat spela dum-dummare. Som... Och det är typ så de så, ser ut privat. I alla fall vid ja. den här tiden. <laughs> jag är lite shaming där, jag ber om ursäkt. Det, alltså, det, om det min... var ju en film som for upp i mitt huvud ett flertal gånger. när jag såg på den här filmen. Ja, ja, ja lite, lite mer icke pk och dumdummare dumdummare kanske. Dumdummare är lite mer så ja, snäll komedi om man skulle säga. Ja men det, den här är ju, den, alltså det är ju bara en korsning av Airplane och Nakta-Pistolen med Leslie Nielsen och South Park-humor, tidig South Park-humor. Alltså, det, det är ju exakt vad det är och känns som. Det är många mm. upplägg för skämten och ja, tonen och så vidare. Jag tycker det är en härlig blandning. Martin-pistolen ja, är ändå ganska PK sådär. Det är ju inte... Ja, det ja, låg ju... men de skulle aldrig skämta om liksom... kak jokes och allt... Nej. Barn som dör och grejer som de gör i den här filmen liksom. <laughs> pistolen hade man ju kunnat lika gärna visa på ett ålderdomshem Alltså det är så väldigt snäll... Du är mer så slapstick typ. Ja, men panna. du kan visa det för en femåring utan att... Ja, utan problem också. liksom också. Ja, precis. Den här <laughs> ja, precis. Den här är ganska... Ja, ganska den här är kanske kronor, på, alltså. på ytan kanske den en film för en femårig, men... <laughs> ja, <laughs> men ja, när man granskar den noggrannare så är det mer en film för 25-åringar liksom. Ja, fy fan. Och det var ju ja... Speciellt när det kommer till barn, de ju ja, ja, jag, jag tänker... <laughs> de... Ta inte en unga och se den här, de kan få idéer speciellt. En scen Ja. Jag tänker... Ta några shots, så att säga. Ja, <laughs> Det kommer väl till den. Det är tändsedel sen. Åh <laughs> fy <laughs> fan. Uh, ja, vad sjukt. Ska vi ta, ska vi byta av castlisten direkt? Det var ju om Madstone, Trey Parker. Ja, oh, exakt. Exactly. <inaudible> David Sucker, Nakna Pistolen-mannen, Airplane och så vidare. Ja. Oh. Dian Bacare, Squeak, squeak, squeak Scholaris, som vi har snackat om här. <laughs> Hur skulle du beskriva honom, Granström? Eh, liten, pipig röst, eh, ser ut som ett förvuxet barn nästintill, skulle jag våga påstå. <laughs> Jaha. Ja, det, det är en bra beskrivning. Ja, det, det, <laughs> han är ju inte stor, alltså. han måste ju bara vara typ... Nej, han är typ 50, Ja, svinjävla kort alltså. Han är jävligt liten. Det, det finns ju en scen när Trey Parker lyfter honom på riktigt bara som ingenting. så alltså att han bär iväg med honom Men han är ju, han, han är ju polare med Madstone och Trey Parker. Det är därför han är med här. du är inte för den han är en fantastisk skådis eller någonting. Utan det, det, det älskar vi också, att de har med honom på turn Allt från Cannibal the Musical till Orgasm och den här. Och jag tycker några jag gästspel han i South Park. Alltså jag tycker ändå han är rolig. Jag tycker inte han är, alltså han är ingen bra skådespelare Jag tycker ändå han, han är kul. Alltså, jag jag håller med, han är ingen fantastisk skådis, men alltså jag tyckte han var ju bättre än Matt Stone och Trey Parker i den här filmen. <laughs> alltså, jag jag kollar på sådana här bloopers-klipp för den här filmen och i alla de här, bara Matt Stone, Trey Parker, och bara garvar och hela tiden. Han är så här hyperseriös. Varje gång de garvar för att det blir något fel, då kollar han bara ner i backen, superallvarlig, samlar så här kraftigt som att han är Daniel Day-Lewis ungefär. Han bara fortsätter <laughs> som ett superproffs det är jävligt kul. Ja, han är method actor. Ja. Det, är, det märks. Han Han har bott som den där karaktären i flera månader innan filminspelning. Ja, för fan. Så jag måste, Jasmine Bleeth känd från Baywatch, är väl typ den där jag känner igen från ifrån i alla fall. sett kvinnan tror jag <laughs> överhuvudtaget. Jag, det är sådär, jag har hört namnet men jag hade ingen aning om vem det var. Ja, Caroline Holden heter karaktären i Baywatch. Alltså jag hade, <laughs> Baywatch såg mig ändå back in the days på grund av brist på utbud och vissa andra orsaker så att säga. <laughs> <laughs> så, så, så henne, henne känner man ju ändå igen. Den här nästa, Jenny McCarthy, hon har jag sett. Hon är med i en, av två och en halv av 2,5 och 2,5 men, det är därför jag känner hon Just nu så är hon väl mest känd för att hon är en anti-waxer, är hon inte en sån? Ja, ja, det är möjligt. Hon har väl inte varit gift eller är gift med Jim Carrey, eller varit tillsammans även. Jag vet inte ja. hur det är med det längre, men... Ja, just det. Hon känner jag igen. Ja. Sen är det inte jättemånga namn. Ö Öres ja, fan, Borg, Victoria nej, var Silvstedt namn. för helvete. Ja, Victoria Silvstedt. <laughs> ja, nu känner jag igen men Hon var ju inte med så jävla mycket heller. <laughs> Va? Det var ju <laughs> typ fem sekunder screen time. Hon ja. borde ju fått toppbildning. Och Peter ja, Navitoria ja. på för guds skull. Ja, ja, exakt. Vi har kvar de två tyngsta namnen. Bokstavligt talat. Peter Navitoria på. Känd från Honda ja. i Street Fighter. Vad mer, Granström? Scorpion King, för guds skull. Ja, odödlig oh, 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 klassiker. Även Mayans MC, eh, pilotavsnittet. <laughs> ja, Han, han dyker det upp lite här och var, vad, vad vi än snackar om för filmer. Alltså. Du tänkte säga något om den här gubben, Kent, Ernest Borgnine Ja, legendarisk media. jävla Hollywoodskådespelare, gjort allt möjligt, vunnit en Oscar och så vidare. Han är ju Käbi mm. i Flykten från New York bland annat. Aha, en av mina absoluta favoritfilmer. Han, alltså han har ju gjort alla filmer du kan tänka dig, alltså sen typ, vad fan, 50-talet ungefär. Alltså han, är ju, ja, här, okay, han 1950 har... gjorde han sin första roll. Han ja. har ju med i massor av klassiska filmer. Han har 207 acting credits på Jeb så okej? Ja. Jävlar. Ja, ja. Ja, jag älskar honom framför allt från Escape from New York som sagt. Ja, är han är med i eh, Small Soldiers bland annat, han är rest... Eh, rest credit. Det är mäktigt. Jaha. Ah, ja, <laughs> Så bara, vi, väljer, vi väljer ut det av eh, allt han gjort, liksom. <laughs> Vi har ju även för de som är sportintresserade, sportkommentator Anna, Bob Costas. Ja, ja. Visst är, visst är han sportkommentator va? Ja, man, man gjorde ju samma som i Nakna Pistolen-filmen, man tog med kända kommentatorer, så det är ett gäng sådana. Och så har du kända, typ Reggie Jackson var jag också med i, ja, i Nakna pistolen filmer och så vidare. Så man har gjort mycket så här tjänster och gentjänster. Karim Abdul-Jabbar var väl med i... Var det Airplane eller var det i Pistolen? Någon av dem. Airplane tror jag. Ja. Han var ju också med i Mighty Ducks-filmen som vi pratade ja, om. Han ska med och här är betydligt roligare dock tycker jag. Ja, sjukt kul. <laughs> ja, sen finns det ett gäng andra namn, men det är väl de största som jag tycker är... Värda mm. nämna. Vi kan, väl, vi kan väl nämna Peter när vi tar oss också på ännu en gång bara för att... Ja, just det. <laughs> ja, vi har ju... Det glömde sig, Jag gillar ju den här scenen, men Han är med bland annat serien Alias Greg Grun Grunberg. Grunberg. hur man säger? Han är väl typ med i allting som J.J. Abrams ja, gör. Han dök väl upp ja, i precis. Star Wars nu i de senaste filmerna. Ja. Någon sekund. Heroes, Heroes hade han ju en hyfsat stor roll i också. Tror jag, om jag kommer ihåg rätt. Ja, Så. spelar väl en polis jag gillar, här. Jag gillar tror. Jag faktiskt i det, det han gör. Jag tycker han är så, han är så där som är med jävligt mycket, jävligt små Men jag tycker han ändå är, är som alltid är stabil. Det var, det var lite kul. Men ja, det var typ de största namnen. Just det, ja nu säger. jag. Ja, han är för fan med i Star Wars och så vidare. Han är, han är den här piloten va? Precis, precis. Ja. Snap Wexley. Exakt. Wow, Även Hollow Man med Kevin Bacon. Fan vad viktigt. <laughs> det var en som film sagt, ju, som inte var Han är ju polare med J.J. Abrams så tror jag och det är är väl grejen. Ah, ja, det känns som att man känner jag honom mer från så här vid sidan av filmerna än ja. på duken alltså. Inte för att det har någonting med någonting att göra, men jag ser det bara nu, för jag gick in och kollade på Victoria Silvstedts Wikipedia-sida. Hon är ju fan från Skelleftehamn. Oh! Oh jävlar! Skellefte represent! Åtminstone I född <laughs> Jävlar. <laughs> Vad sjukt. Ja, ah, fy fan. Är det är vara Skellefteås största celebrity någonsin då, eller? <laughs> ja, det skulle definitivt inte förvåna mig. <laughs> Vad sjukt att vi kan hitta en koppling mellan Skellefteå och basketboll. Det tror jag ju aldrig någonsin. <laughs> <laughs> Suck it, Christ. Peter och Suck it! <laughs> ja. fan. Ja, där, där, där lägger jag mig platt. Det är fan mäktigt alltså. <laughs> Fantastisk sångare, skådespelare, allt möjligt. Staden som har allt. <laughs> oh, ja. <laughs> ja. Jesus. Ja, jag, är jag är mållös, jag är mållös. Fan. Med. <laughs> fan. Jag tror vi måste, nej, vi bara ge upp nu. som vann allt, han vann livet. <laughs> fan, yes. det, där borde man, det där borde man ju veta egentligen. Hur fan kan man inte ha koll på det egentligen? Ja. Kan jag ärligt säga att jag tror aldrig jag har hört någon härifrån nämna det namnet, eller hennes namn. Ah, jag är inte jättestor koll. Hon är typ med i sådana trip eller någonting. Det är typ ja. Det där. ja, precis. Med Kubigoting <laughs> Jr. Ja. ja, det är typ det. det börjar sluta min knowledge om hon. Ja, i stort sett. Men hon är, är inte hon mer känd som modell än skådis snarare? Ja, ja, ja Playboy modell liksom. Ja, ja precis. Ja. Det, för de, han säger, de säger det typ fem gånger i filmen att hon blev playmate of the year. Ja. Du varje gång de presenterar henne den här, så är Victoria, Victoria Selvstedt playmate of the year. Violet. Did I mention that she was playmate of the year? Ja. <laughs> ja. Ja, det är mäktigt. Hur fan, Skelleftehamn ja, ja, alltså. Ja. Se på fan. Vad, var du, vad sa du, regissören i den här filmen, vad hade han gjort för något? Han satt nakna pistolen och grejer. Ja, ett gäng av de filmerna, även några scary movie-filmer för mig. Mm. Lite allt möjligt, men Airplane är sjukt ikonisk också. Mm. David Zucker, ja just det. Ja. Så han jobbar mycket med Leslie Nielsen. Ja, han var kul. Men det var, det var lite intressant, filmen var ju skriven för... Det, det är lite intressant, filmen var ju skriven för Chris Farley, ikonisk skådis. Men som nice. tackade nej. Och då blev det istället att de delade hans roll i tu. Och jag vet, jag vet inte om han... Han måste ju ha dött i samband... Ja, han, han, han kanske dog innan filmen spelades in eller någonting. Jag ja. vet faktiskt inte. Det måste ha varit där i kring i alla fall. Ja, ja det var det. Så Chris Wall, han var ju kämp var väldigt, väldigt känd från Saturday Night Live bland annat. Ja, Beverly Hills-ninja och en av mina favoriter som har snackas för lite om, Almost Heroes. Jävla legendarisk film alltså. <laughs> sagt en av de sista han gjorde tror jag. Ja, just det. Och polare Adam Sandler vet jag. <laughs> ja, men sjukt ikonisk. Men när han tackade nej då, då gjorde de om det så att hans roll blev två. Så då fick Trey Parker och Matt Stone rollen. Och så inkluderade de Squeak Scholari då för att det var deras polare förstås. Så det blev tre egentligen av en. Det känns som att det var en helt annan film, då hade det förmodligen blivit någon sån här nakna pistolen-historia om... Ja, det betydligt... Ja, mer PK e. i alla fall. Förmodligen. <laughs> ja, det, det är fantastiskt. Jag tycker bara om det här som står på Wikipedia-sidan. Suckerhead wanted Chris Parley to play the lead role before casting Parker and Stone due to their work on South Park becoming a huge hit. The duo agreed to the movie under the assumption that their show would have been cancelled by the time filming began. Ja, <laughs> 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 yeah, det, det, det var ju South Park var ju nytt, så de, som du säger, de räknar med att ja, men okej, okay, vi kommer ändå bli cancelled efter en säsong typ så. Vad fan, vi kan, vi kan väl göra det här då. Så de tog på sig det, men det blev ju en superhit. Och hej plötsligt var de tvungna att göra South Park, en ny säsong och det här samtidigt. Så. Ja, det är jävligt kul att de trodde att det skulle läggas ner liksom. <laughs> Snacka om att tro på sig själv. Ja, <laughs> ja, är, ja precis. <laughs> uh, fan. Ja, det är, det är mäktigt. Det var tydligen South Park-referenser som fick, som fick störst i jubel också i salongen när filmen släpptes. Så det är mäktigt. Jag, jag märkte bara en när han gör en ganska obvious röst, men annars, förutom det så vet jag inte om jag, om jag upptäckte någon South Park-referens. Han kör ju någon sån här Mr. Garrison-röst och det är någon mm -hmm. karaktär som, eller ja, som heter Kenny och så vidare. Scolario heter ju Kenny. Ja, precis. Och... Eh, <laughs> jag tänker på <bara> Squeak <laughs> <laughs> Ja, men det finns ju massa så här små, små referenser här och där. Men den rösten som du säger är den mest uppenbara och den drog väl den mest jubel vad jag förstått. Det sägs ju också att uttrycket derp som Kalle slänger som är jävligt mycket. Att det var första gången den nämndes i en film var i den här filmen. Och fy fan. Ja, Kalle han är ju också en stort eh, South Park-fan, vet vi. Så han... Han har, jag vet inte om han har sett den här, men förmodligen har han väl det. Ja, ja, ja. Ja, det, det är ju vi, ja, vi har pratat om den vid otaliga tillfällen, så att säga. Jaha. Även i podden, <laughs> tror jag. Ja, det är säkert möjligt. Det också, ja. För honom är Peter ju Peter på inte snubben från Honda Streetfighter, utan snubben från Basketball, så att säga. <laughs> <laughs> ja, det bo, båda fungerar. Båda är stora acting credits. Absolut, absolut. Min ja, men... Är det dags att dra handlingen på tre minuter eller? Ja, fan. Det gräver mig. Oh boy. <laughs> jag måste bara kolla. Så jag måste ha alla namn för namn. Jag kommer aldrig ihåg namn. Ja, just det. Som sagt, jag, jag är ju den enda i som inte förbereder det här utan jag improviserar den varje gång. Så, ja. Det... Får ju gå som det går. Och bli, bli som det blev, så att säga. Ja, nu vill jag ha 0300 blankt. Fan, vi... <laughs> ja. Det vet... jag Om jag... Om jag ens kan komma... Vad heter det? En sån två sekunder i... Vad det, marginal, så skulle jag bli nöjd. <laughs> ja, för fan. Är 30 du 30 sekunder. Ja, jag vet det. Tre. Två. Ett, Go! Filmen börjar då med en ung, ja, huvudkaraktären heter kallas Cooper Reamer och filmen börjar med att de, man ser dem som barn. Och det är för, fram, först, fram, fokuserat på den här då Cooper som ser sin stora idol Reggie Jackson när han spelar, vad heter det, baseball då. Slår tre homeruns eller vad det och kan säga att han vill bli som han, han vill bli en känd sportstjärna. Sen hoppar det fram i tiden, och med vuxna, de är vuxna, han och kompisen då. Det är Reamer och Cooper som de kallas, deras smeknamn, de är, ja, de är egentligen inte bra på någonting. De är två ganska stora losers kan man ju säga. De, men de vill fortfarande bli kända och vill bli sportstjärnor för att de är mest få tjejer, typ. De är på någon fest i början och blir ju dissade av alla och ja, ingen vill ha dem där. Sen för att, är det, blir de utmanade på att spela basket av några, typ jocks då. Men då de inser ju själva att nej, de är inte bra på basket. Så då på On The Spot uppfinner de en ny sport som heter Basketball, som då är i princip en blandning av ba basket och baseball. Som, ja, du står <laughs> i princip, är att du står stilla och skjuter på en, på en, vad basketbollkorg vissa avstånd. De går igenom reglerna lite, lite mer avancerat. Men det är typ det som är själva grundgrejen. Basketball heter det alltså. Och sen, Vet blev då populärt inne på, på det här, de lite förorta, ja. blev ganska stort. Och då sen blev de, ble de approachade av en miljardär vid namn Ted Denslow, tror jag han heter, Ted Denslow, ja, som vill göra den här sporten typ känd, nationell inom USA. Och då startar de då någon sån här, vet det, liga, base, och då hoppar det fram i framtiden och det har blivit ganska känt då. Och eh, Cooper och Reamer har skapat ett lag som heter Bears Beers. Eh, och... Ja, de, de, det, har, de... Det är ett av de mest kända då, lagen och sporten har blivit hyfsat känd då, i hela USA. Eh, och... Det är också, vad heter det... Mm, fuck också! Fan, och nu tappade jag bort mig. 45 sekunder. Sjuk. <laughs> Men de, de har i alla fall en och vad heter det, de, de, precis, sen approachar av en annan, för han dör den Ted Denslow där och då Cooper får ta över laget och sen blir de approachade av annan rik snubbe som vill, vad heter det, kommersialisera sporten, Gör så att de har bära tröjor med massa, vad heter reklam och grejer och det vill de inte de andra och det blir osämja. Och, ja, de, det är slut, fan också. Jag skulle förbättra bättre, kuken. <laughs> 50 sekunder. Men det, ja, det, det har, vad heter det, de, det de, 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 de slutar med att de, de blir, de, de blir sportstjärnor, det är de slutändan i princip. Det slutar med det, fan jag skulle förberett det här bättre, Kyken. Men det är själva grundstorn i alla fall. Ja, fan också. Det är för komplicerad handling i den här filmen. Du är nöjd där eller? Ja, jag, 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 jag trodde tiden hade gått slut. Ja, 03.14 stannar klockan på här. Ja. Sättet alltså, som du pratar, sättet som du frågar, det där, bara, du är nöjd där eller? <laughs> ja, men, du var inte okay, i mål i kan... filmen tänkte jag. Så vet. Ja, nej det var inte. Det, det, det kan också. vara det mest nedlåtande jag någonsin har hört i den här podden. <laughs> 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 Okej, okay, nästa gång måste jag förbereda. Fan, jag trodde jag skulle kunna sammanfatta den här filmen bättre än vad jag gjorde. Det finns bara en sak som kan rädda det här. Kan du dra den här storyn om när din farsa var och sotade hemma hos Hjalmar Millis? Ja, just det. Ja, de, han var där och då, vet du det, Hjalmar Millis bjöd hem honom för att spela basketball. <laughs> han har spetsat en ytterligare, alltså. Det är inte bara flika nu är utan... <laughs> det basketball. Ja. Nej, fy fan. Nej, Jag skulle ha förberett det här bättre. Jag, jag, hade, jag överskattade mina egna improvisera, improvisationstalanger. Ja, ja. ja, det är inte första gången. <laughs> Nej. Nej det är i alla fall själva grundstoryn är ju det, i synopsis, sen händer det jävlar. Alltså att de uppfinner då en sport som heter baseball bara Men det är ju massa såklart sjuka grejer som händer under hela filmen. <laughs> In a world where professional sports had sunk to a new low, two guys invented a game. Yes! Oh on, it's three to one, dude. That took them to the big time. Hard to believe that just five years ago, this game was played only on driveways. And it's hard to believe just five years ago, those girls were only in grade school. From the director of The Naked Gun. And starring the creators of South Park. What an unfortunate thing to happen. On Dozen Egg Night comes a story about their rise to stardom. Would you mind signing these? Me? Ja, det, det den här filmen fick jävligt rätt med, liksom, det är utvecklingen av sportlag. Alltså, De driver ju mycket med det här att i USA då kan ju ett lag flytta från en stad till en annan utan problem. Alltså, typ jag tror att eh, Oakland Raiders, man fan, sen den här filmen gjordes tror jag att de nämns ju i de här, de visar en karta typ, jag flyttade till den här delstaten som har förbjudit musik och Edmonton Oilers flyttade till ett eh, county där det inte finns olja, och ja, en massa såna grejer. <laughs> och bland annat Oakland Raiders, jag tror att Oakland Raiders har flyttat minst två, kanske tre gånger sedan den här filmen släpptes. Nu är de i Las Vegas. Fan vad kul det var med kartan där i början, cool så like, Oakland went to LA, and then went back, and no one noticed. Det är så det är kul. Jag är ju inte ett lika stort fan av den här filmen som ni två, men de, alltså den här filmen för mig är väldigt ojämn, för det finns delar som jag älskar och det finns delar som jag tycker det verkligen suger. Och de delarna som jag älskar, det är ju de här grejerna de driver med hela sportindustrin. Det är ju guld rakt igenom. Ja, det, ja. De, de gånger som jag tycker att det, det suger, det är ju när det blir en taskig kopia och dum dummare. Det, det är ju där det faller för mig. Men allting som har med sporten att göra, det, det är ju liksom gapflabb rakt igenom. Det är verkligen underbart. <laughs> ja, men det är som att till slut måste de rekrytera idrotter från typ fängelser, vad är det mer, någonting. Och så Dallas. <laughs> <är> så, ja. <laughs> så driver jag alltid med Nej, Dallas. Nej, var det inte Texas? Te Texas? Ja, samma sak. <laughs> ja, <jag> vet, ja. <laughs> Alltså, de där grejerna, de försöker göra de så att det låter som en sån här seriös sportsändning då, men säger de massa sjukaste grejerna, typ sånt deadpan. Ja, det är jävligt kul alltså. <laughs> Nej, men som du säger, kommentering på sporten, det är det de gör så jävla bra i South Park också, kommentera current events och så vidare. Och här var det ju inte också, man driver med det. Problemet med filmen, den kom ut 98 och för oss som bor i Sverige, vi fattar ju inte alla de här referenserna. Alltså. Ja, det, det är ju massa nutida referenser som flyger över huvudet. referenser till South Park, referenser till ja, populärkultur, referenser till vad som hände det året där det spelades in. Bland annat det här att det något, de tvingas, just, eller luras sig till att skapa något här klädmärke och den här ja. bad guy i filmen har ordnat så att det är barnarbetare som sköter det och så tar de bilder och ska använda bilder för att utpressa dem, typ att ja men om det här kommer ut då är det kört. Och det ska ju vara någon sån här Kathy Lee Gifford eh, historia som hände på den tiden och driva med det liksom som idag fattar man inte alls för, Okej, okay, vad fan är det här med Calcutta? Och, <laughs> ja, och. men typ det är också att det blir ett skämt om att Robert Downey Jr. ska vara en alkoholist. Och det, ja. var, det, det var han ju där på 90-talet, typ, men han är inte så mycket längre. Det har ni pratat ett öppet om. <laughs> det tyckte jag var jävligt kul. Ja, men det är, det är så jävla bra. Robert Downey Jr. <laughs> det är väl när de haft ungen på en drog druckit tequila hela natten och så typ. Ja. Men han ska opereras <laughs> ja, dagen efter och så... Han, han, he has a breath like <laughs> Robert Downey Jr. <laughs> ja, oh, fan, man. Alltså, alltså, för De som vet det är... Alltså, det är rätt kul då, men de som var fan, va? han, allt. han är typ en ren levnadsmänniska nästan idag, eller hur? Han, var, han är ju känd för att han var jävligt ja, han tog men, det jävligt Men mycket. så länge sen var det väl inte han var alkoholik fan Det känns som att det är jävligt nyligt. Ja, det, det var ju... Alltså, det, var, det var ju innan han började med Iron Man. Vad var det? 2007? 2008? där omkring. Så att jag ja. menar, det var ju ändå åtminstone med ja. 15, år, 15 plus år sedan. Ja, ja, ja men det är ändå så här... Just han äh, Ja. ja. <laughs> det är inte jättelänge sedan ändå. Det är inte Nej. så att det var 97 och så blev han nykter då, utan på ju så att säga, efter. Ja, ja, precis. Men ja, ja. ja det var kul alltså. <laughs> ja, super ner en, en, typ, fan vadå, ett sjuårig unge eller något. Ja, Jävla sjukt. Men, men det är det som är både för och nackdelar med software för de driver ju, eftersom att de är den enda serien som spelar in, av, gör avsnitten typ en vecka innan det sänds, vilket är helt sjukt. Så de har ju alltid så här galen tidspress. Och så tar de någonting som har hänt, det blir ju då veckan innan, alltså ibland mindre än en vecka innan. i Current events-grejer, det är det som är så jävla fantastiskt. Men samtidigt när du säger det typ 10, 15, 20 år senare så är det som att jaha, vad fan är det här <går> för referens? Så det är lite samma i den här filmen. Måste jag säga. Både bra och dåligt. Ja, ja jag tyckte ändå inte... Jag... Jag inget det kanske finns sådana djupare referenser som man förstår, men jag tyckte ändå det var inget som flög mig direkt över huvudet eller något sånt. Tydlig. Men jag kan förstå om någon annan, säger speciellt någon som är betydligt yngre, skulle nog inte fatta jättemycket av, av <är attraction> det där. Så det kan, det kan man ha förståelse för, men jag tyckte det mesta var, ja, var jävligt jä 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 kul. <Mode> Ja, det, är, det är mycket så här skumma referenser de har. Det är så här i tv-serien, det är ju inte ens folk som lyckas lista ut vad det är för referens. För de säger Ja okej, okay, det var en japansk anime från 82 som de refererar till. Alltså det är så här skumt. Det är ju samma när han gör den här basketboll-bollen. Han ser ju en egen från en Lazy Boy-stolen där. Och det ska till och med vara referens till en baseballfilm när någon typ svarvar sitt eget baseballträ och gör supersuccé med det. Jag minns inte ja, vad ja. filmen heter. Ja, just det. Så, så det är mycket sånt som flyger i huvudet utan att man vet om det. liksom Ja, ja sånt vet man ju från om. Men man vet ju vad en, <laughs> en Lazy Boy, vi känner man ju till vad det är såklart, men sen den, att det är någon mer djup referens kanske. Ja, ja. Så det är inte bara att det är kul att han har gjort en egen boll från sin fåtölj, utan... Okay. Det, finns, det finns som alltid något mer lager, men det är inte alltid man kan skala bort dem och inte ha koll på. Eller bor i deras huvud ungefär. Nej, nej, precis. Mm. Nog om detta, nog om mm. detta. Nog om detta. Ja, Granström, du var inte ett fan av filmen. Jag vill höra varför. Alltså som sagt, jag, jag älskar bitarna där de gör nära av sport och sportindustrin, egentligen allting som har med sport att göra. Men som sagt, alltså när de ska vara, när, när det går ifrån sporten och det bara blir att de ska leka idioter så är det, det, det är en sån där grej som jag har jävligt svårt att tycka att eh, alltså det, det, inte, det är roligt. Alltså vet inte, det är bara någonting med mig som tycker att eh, se vuxna människor som är så uppenbart handikappade att de aldrig ska liksom ta, tas till vuxen ålder. Jag vet inte, av någon anledning så har jag aldrig tyckt att det var roligt. Det, det, alltså till och med när Dum kommer, kom, men den är ändå äldre än den här, vad kan det vara, typ 95, 94, 95 någonstans där omkring, men jag var 10 mm. bara jag tyckte, jag tyckte att det mesta i den filmen var dumt redan då. Jag vet inte, det, det, alltså, det, det, det är en stil av humor som aldrig har tilltalat mig. Jag tyckte, jag tyckte inte om Dum Dummare ens när den kom, men jag gillar den här filmen så jag vet inte fan vad det är. Men jag, jag fattar vad du menar, så ibland är de så korkade så att det blir bara löjligt. Men samtidigt så, det funkar ju bättre här än i Dumme -dum tycker jag. Det är väl många som inte håller med, med det där. Men... Nej, jag håller inte alltså... med det där men... <laughs> men det är alltså, jag det jag som, håller med... det, här är ändå lite grundat alltså. De är ju losers, när filmen börjar det är det någon sån här high school reunion typ. Och... De kliver in som man tror att ja, okej, okay, de är typ 18 år gamla eller hur, mellan, ska föreställa tonåren liksom. Och så, och så kliver du in på party och, och så är alla andra i typ så här kostym och finkläder bara, typ, ja Okej, okay, ni har inte förändrats på typ så här 10-15 år sedan vi gick ut skolan ungefär jävligt kul, alltså att de är sådana losers. Det är ju mer att de är losers, ja i och för sig, de är pantade också. Ja, alltså precis, jag har inga problem med att de är losers, men det är att de är pantade. Och grejen med dum enligt mig, det är att alla fattar att de är efterblivna. Liksom resten av världen behandlar de dem som att de är efterblivna, för att de är efterblivna. Men den här filmen så spelar sig som att de är efterblivna, men ingen fattar det av någon anledning. <laughs> Nej, den tar lite oväntade, som det här i början när de blir utmanade av de här nördarna. Det är som i, i alla andra filmer i världshistorien förlorar de i den matchen, men här vinner de den. Och alla är typ, ja. Ja, okej, nu är de coola i plötsligt. Ja, men, ja, men jag tycker det, det, det bästa där, det som var roligt där, det var ju att de, de vinner men de får inte tjejerna. Det, det är ju det som är Nej, grejen med det, den ja. filmen. De, de vinner men de är fortfarande losers och säger de liksom, alltså, vi ska bli bättre på det här, vi ska bli sportstjärnor, vi ska få våran tid ungefär. Ja, men det, det, det är också lite kommentering tror jag att... Alltså det är en stor, det har varit en stor debatt i USA länge och fortfarande liksom det att... Det är bara ägarna av klubbarna som tjänar alla pengar, spelarna får typ ingenting. Alltså det är sådana otroliga pengar i omlopp som man kan inte fatta det. Alltså visst, en spelare tjänar kan vi tycka hur mycket som helst, men det är ingenting mot för vad ägarna till till klubben, ja, tjänare och så vidare. Och det är många som menar att det är liksom på slavnivå ungefär i, i jämförelse att... Det, det var ju typ i NFL, bara var det förra eller året, typ så här... Ja men okej, okay, vi höjer andelen pengar som går till spelarna, höjs med typ en halv procent eller någonting. Och då var det ju så här uh, 3 billion dollars eller någonting. Alltså det var så här helt <laughs> obscena summor liksom som är i omlopp. Och det är så här, här är det ju typ så här att, för grejen med filmen är att den som skapar ligan först, Ernest Borgnine, för det är ett jävligt kul tal när han berättar typ, när han vill göra en liga av det. You kids with your Pac-Man video games and loud music. Ja. <laughs> han var inte riktigt up to date där, kändes det som. Men det var jävligt ja. kul. Men hans idé är att typ, okej okay, nu gör vi det här rätt, All, ingen tjänar mer än någon annan, alla tjänar likadant, du har inga ägare som kan tjäna miljoner och klubbarna kan inte flytta från stad till stad för att det är bättre pengar i... Det är ju en klassiker, så att ett lag flyttar för att, okej, okay, kommunen vill inte bygga nya arena för en halv miljard, okej, okay, ja ah, men okej, okay, Las Vegas bygger en för två miljarder utan problem, ja då drar vi dit, vi skiter i, ja, Oakland till exempel. Alltså, och, och så sen när Trey Parker och Matt Stone då, det blir succé. Men de tjänar ju ändå inga pengar, de är fortfarande losers. Även om de är po ganska populära och sådär hjälper bra på det de gör så får de inte, de blir aldrig rika på något sätt. De tjänar ju, minns, de säger någon jämförelse men de får ju inga NFL eller NHL eller nba löner utan de är bara vanliga arbetare ungefär. Trots att han blir ägare. Och sen när den här nya tar över då, okej, okay, nu blir ni rika som fan, nu ska vi sälja ut sporten totalt. Så. Det känns också som en kommentering, typ, det är en fin tanke att alla ska känna likadant, men det kanske inte är så jävla kul i slutändan. Det är det som är lite grejen med det där. han vill ha det så här pure, att bara så sporten, den andra, han vill, han är lite mer bara känd, vill bara bli känd och vill ha pengar och sånt där. Brudar, framförallt. Bruden ja, precis. <laughs> han vill ha pengar för att han tror att det ger honom brudar, det är väl typ så det är är den här filmen. Ja. Nej men så är det ju. Vad fan, kolla på Hugh Hefner. Ja, ja exakt. På tal om Victoria Silvstedt så att säga. Ja exakt. Ja, precis. Precis. <laughs> Allt sitter ihop. Allt sitter ihop. Ja. jag, om jag ska säga något kort om, jag älskar ju filmen som sagt, tycker jag är fantastisk, skulle kunna säga den Alltså jag skulle gärna säga den nu igen och då såg jag den i går. <laughs> alltså, utan problem. Fantastisk film, även om det finns delar som... Jag håller med Granskning, vissa delar är så jävla panter att det blir... Ja, uh, ah, det, det funkar inte men 9 uh, av tio fall funkar det för mig i alla fall. K känns också lite som en film, vilket humör man är på när man ser den. Alltså, har du haft en dålig dag, då kanske du inte ska sätta på den här. Men har du... <laughs> är du på bra humör så att säga då funkar det på allting ungefär. Jag tycker ändå det här är lite också, lite, lite så här feel good alltså att du kan bli på bra humör om du säger det, tycker ändå också. Jag tycker ändå det är livar upp. Jag tyckte det i alla fall. Jag är jag vill kanske någonstans bit, alltså, jag är med åt Kent håll ändå, även om jag inte älskar men jag tyckte... Jag tycker av de här tre sportfilmerna vi har pratat om, det här är den tveklöst bästa. Så jag gillar ju varken over the top eller Mighty Ducks direkt alls. Men den här är ju tveklöst bäst och jag skrattade ändå flertalet gånger åt den här. Jag tycker det var sjukt roligt Även om jag också är lite mer på gratis Som att ibland typ blir det lite väl slapstick, alltså, tar det typ. alltså bara överdrivet så uh, dumt. Och inte ja, men dumt på det är ju och Nakna Pistolen, alltså, det är skämt på skämt på skämt och skämt och skämt. Och skämt. Alltså, ja, så jag tycker att de här, som jag också sa också, att de har lite deadpan när de ska försöka typ vara så, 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 så seriösa. Det är typ då det är typ allra, allra roligast nästan. När en scen, typ när, han, det, när de har lagt upp en bild på Mr. T och säger att det här, så här ser han ut nu. <laughs> när de de typ, har gjort var... en computer generated bild av hur han ser ut om typ tio ja, år. Eller Ja, och så var det en bild på Mr. T. Det var ju sjukt kul, sådana grejer. Den här nyhetskommentatorn som rapporterar att jag tycker han var ju sjukt rolig, han har ju några av de bästa linesen. Är sjukt jävla rolig snubbe. We still have no fucking idea where he is <laughs> Ja. Och så började jag prata om bara, oh, I, like, I wish I could be his girlfriend. I wish I could sit and snuggle up to him and kiss him. Och så kommer någon och kastar vatten i ansiktet på okay Oh, sorry, sorry. Som att vet du, där Cooper skulle vara någon typ dröm. Alltså våt dröm typ. Ja. Men när man ser honom så, så ser det ut som att han har en mopp på huvudet, alltså en skurmopp på skan Han är inte kanske riktigt sådär sexbomb. Jag tycker det var riktigt roligt. Jag tycker, ja, som sagt, av, sport, när det är sporttema så är den här den, ja, inte ut, utan konkurrensen bästa filmen. En, en sak som jag tyckte var jävligt kul. Det var, det var ju just de här olika sponsorerna som de har på de här olika stadiumen. Det de börjar ju med Maxi Tampon Stadium eller vad det nu kallas. Och så har du liksom <laughs> den blimpen ovanför som ser ut som en stor tampong. Och så har du ju en av de där ställena, säger kommentatorn. And it's our free range chicken night. Och sen <laughs> i slutet när Cooper går ut så kommer en unge och bara. Can you sign my chicken? Dussin eggs ja. night och fan det, ja, ja, men har Probe då. night när de är det ut Ja, probe. <laughs> det, må, det måste ju vara en, ja. en referens. Det, det måste ju vara en South Park-referens i allra första avsnittet. Då. Carton, ja, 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 ja. absolut, absolut. Det, det, det kände jag, den kände jag faktiskt. Det, det var rätt sjuka jävla Nätter om vad ska jag säga. Ja, det var, var riktigt jä... Där måste vi faktiskt ta upp en grej som jag inte fattar för fem öre. Och det kanske bara för att jag är dum. Nej, de, de har ju väldigt mycket sådana här alltså Du får ju syka din motståndare när de ska ta ett... Uh, take their shots så att säga. Så att mm. de missar helt enkelt. Och då, Du får göra i stort sett vad som helst. Men en av de här psycoutsen så är det en snubbe som tuggar på aluminiumfolie. Jag fattar inte grejen av det. Nej, jag, det, den fattade jag inte heller. Ja, men Jag tror alltså man tuggar inte på aluminiumfolie. Det är helt vidrigt. Det, det är väl typ som att dra... Alltså äh, naglarna över en... Äh, vad, vad fan heter ja, det? Whiteboard. White, ja. Whiteboard? Ja, krit... Kritavla? Ja, äh, är inte ja whiteboard. tavla. Ja, menar, griffeltavla. Griffeltavla. Ja. Ja. griffeltavla. Mm. <laughs> griffeltavla. Många <Griffeltavla. laughs> bud där. Ja. ja, det tog jävligt länge like när vi kom fram till griffeltavla. Men, <laughs> ja, men, no. jag, jag, jag tror Jackal, en sån Jackal, grej. Jacko, Jackal, Jackal. Alltså, jag, jag till exempel klarar inte av att ta i bomull bara för att det är så jävla vidrig konsistens. Typ när man drar no. i bomull, det är så jävla obehagligt. Alltså. Typ, jag tror det är en sån grej. Ja, det måste okay. vara något sånt. Uh -huh. Ja, men de där, där psycoutsen är ju också de är ju fan jävligt roliga, typ natska dricker det utsugna fettet från någons röv eller fan där är. Även <laughs> i Marlon Brandos ass, säger <laughs> ju. <laughs> ja, det, det, det var ju också en sån där grej där jag tyckte att, alltså de kastade ju verkligen allting på väggen och det var typ en tredjedel som fastnade och var typ gapskratt och andra var ju typ extremt bara löjliga. Alltså det, det är ju när, vad fan heter han, Matt Stone när han typ eh, bara står och typ sticker ut tungan ungefär. Och fan vad fan var poängen av det. det? Är det någon som blir psykad ja. av det? Jag vet inte. Ja men det, det är väl vissa psychouts som det kallas är väl misslyckade totalt och vissa är lyckade. Jag, jag tycker... En, en jävligt bra är ju när Squeek Scolari ska sika dem. Han, han använder masker, han kör två masker. Typ som Freddy Krueger liknande mask och sen daily aktig mask. Ingen av dem funkar. Men när han sliter av så visar sitt riktiga ansikte då, då, då blir han typ så här, Whoa, what WOW fuck <laughs> och, och då missar han på grund av det. det är så jävla bra. En, en annan som var riktigt bra så, running gag det var ju de här Hey you know your sister? She's dead in Squeak Ja, <laughs> Och sen slutar det med att uh, Squeak bara, hey your sister, she's dating me. Ja, <laughs> ja squeak, squeak är alltid den bästa psycouten när någon säger någonting med Squeak. Det tycker jag är kul. Ja, ja det finns ju många som helst, typ när han klipper av uh, fuck you-fingret också. Ja. Det är så jävla kul. <laughs> När han håller upp en jävla ljudbok så att snubben somnar och så tar han en kudde och ja. lägger det om huvudet. Ja. Men det är som när de möter Miami Dealers, för de driver med alla delstater och typ att alla i Miami är typ knarklangare, Scarface typ. Och så har han på sig en DEA-jacka och vänder sig bara mot oss och han bara oh shit! Och så sticker han. Det är så jävla bra, knarkpolisen. Lagnamnen, vad säger de? om dem? Dallas Falcons, de, de Förbrytare ungefär. De hatar i Dallas och jag kan tänka mig att de håller ju på Denver Broncos i amerikansk fotboll och det är Dallas Cowboys, Americas Team. Är ju typ så här allmänt hatat. Det är väl de och New England Patriots som är de mest hatade av alla runt om i, i landet. Typ att de har vunnit så jävla mycket och så vidare. Så jag kan tänka mig att det är därför driver så mycket med Dallas och Texas. Men Los Angeles Riots, det var ju någon sån här referens till ja, LA Riots. Det är LA, Ja, precis. LA Riots, det, det är ju... Ja, det är som händer nu, fast för länge sedan. Detroit Lemons var inte riktigt med på referensen, men det var ju någonting med bilfabriker och någonting, jag vet inte. Vågar inte svara på det. General Motors no. ligger väl i Detroit bland Ja. Oh. <laughs> Motor City! Precis. Miami Dealers har vi nämnt. Milwaukee Beers. Det är Trey Parker och Mad Stone. Det gillar mm. vi ändå de... Det är förlag till öl. Alltså... Milwaukee Beers. Vad det? Beer Garden heter hemma En sån där. De, deras maskot är en... bara är en öltunna eller vad fan är det? Ja, <laughs> ah, ah, precis. <laughs> Det så roligt ut när han står och pissar där och så, så öppnar han kranen, den där jävla jävligt dumt. New Jersey Informants, det var väl någon sån här italiensk... Är det maffia grejer de driver med eller är det någon spionhistoria? Som Nej, jag prat. tror att det är någon maffia grej skulle jag tro. Roswell Aliens, där har vi alien. <laughs> <laughs> probe night och så vidare. Adel probe ja. night. <laughs> ja, Roswell det är väl där det ska krascha ett jävla rymdskepp back in the days. Ja, ja precis. Ja, precis. Mm. Första rymdskeppet som ska finnas sparat. Area 51. Precis. precis. San Antonio yes. Defenders, det var väl Försvara gränsen från mexikanska <laughs> illegal aliens Som jag förstår det. Ja, precis. De <laughs> där, deras... Warm up, eh, vad är det vi säger, Ett, två, 3, we hate Mexicans Ja, <laughs> <laughs> oh, ah, för fan. Och så det sista och mest magiska laget, San Francisco Ferries. <laughs> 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 ja, det är ju fantastiskt. Det är fri tolkning där, känner jag. <laughs> Men jag skulle även vilja nämna, alltså Squeak Scolari måste ju få lite mer utrymme. Alltså, han, han har ju bland de roligaste replikerna i hela filmen i början av filmen. När de, de erbjuder honom en plats i laget och så får han, får han bo hos dem. Det börjar med att han jobbar för det gas company och ska stänga ner gasledningen till huset för att de inte betalar räkningen på typ sex månader eller vad fan det var. Sex veckor. Ja. Sex veckor. Ja. Ja, precis. Och så kommer han dit och så, så frågar man om är det, är det, vad är det? frågar om, hunden är fortfarande fastlåst? Ja, han är hos veterinären och får kl klorna ja Och så kliver han in, trampar in hundskit och blir överfallen. Han slita sönder ja, alla kläder, hon Och han flyger, just det, han flyger över staketet. <laughs> men, men det bästa är när de, han, han ska få sin plats där är en säng, och så tror jag att sängen var väl hunden, som jag minns rätt. Det är en soffa som vicklar ut i en säng tror jag. Nej, det var ju någon bara, oh, annans. Det var ju någon annans. Ja, det var, ja, hur som helst, det var någon annans säng och han får en liten ja. kartong i ett hörn som han ska sova i. Och så bara, vad fan är det här? Alltså, de håller på och driver med honom. hans smeknamn, Alla har ju smeknamn, typ Mr. Swish eller vad det är. Och han får ju smeknamnet Little Bitch. <laughs> S säger väl allt, men när han säger typ, ja alltså, alltså om, om, ni om ni driver eller trakasserar mig 13 till 14 gånger till, då, då drar jag, alltså då drar jag. <laughs> <laughs> Det är så jävla oh. bra. 13 14 times. Fy fan. Ja, skit. Ja, fan Super i filmen måste jag säga. Yeah. Nej, men jag, jag, jag tänkte bara säga, Squeak är ju underbar karaktär genom hela filmen. Alltså, I slutet är han har utklädd till annan och så håller han jävla brandtal som säger till dig. Det är ju wow. fantastiskt. Uh. Gillar även säger när han fastnar i den här bubbelpoolen och så... <laughs> det, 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 är, det är superslockigt men det är det man älskar. Att, då säger man att helt plötsligt är det bara en sån här manikin, alltså docka som är på en klädaffär. Ja. Man säger att det absolut inte är han som bara snurra runt i 180. Ja, det ja, runt, alltså jävla dumt. Alltså. <laughs> Men det är ju så dumt så det är bra alltså. Det är ju fan helt otroligt. En rätt stor del av den här filmen är ju kärlekshistorien mellan Cooper och, och fasiken hon heter, Jenny någonting här framme. Som typ driver en sån där typ make a wish foundation ungefär med sjuka och ja. döende barn. <laughs> det börjar ju jävligt bra när, han kommer till, när hon säger vad hon håller på med. Cooper bara frågar. Oh you work with the sick and dying kids. Och hon säger bara. We prefer to call them health challenge than survival impaired. <laughs> <laughs> oh, det är så jävligt mycket som är underbart med den här foundationen. Alltså allting som kretsar kring den. Fan, alltså ungen där, det är höjdpunkten i filmen, vi snackade om det innan. Alltså. Det, det är en unge som är han, har, han, är han hade han cancer tror jag, han skulle dö samma vecka. Ja. Eh, vad tung ungen är. Jag tycker han, är de frågar vad hans största önskningar är. Ja, sista önskningen Det är bara, bara massa alltså hemskheter, han vill på, vad heter det, förgifta vattnet och typ... <laughs> döda massa människor och han vill, utrota, han vill ta, döda utrotningshotade arter av ja. djur. Och. Big game hunting, så jävla bra. <laughs> ja. Jag tycker jag är en jävligt kung, han har jävligt stora planer, han är så här en bondvillen i litet format. Ja, ja man säger typ, ja det får önska dig vad som helst utan någon mirakelkur, typ att de ska bota hans cancer <laughs> mellan andra. <laughs> och så sätts, som du säger, Big Game Hunting, maybe kill a endangered species or something. Så <laughs> jävla bra så. Och, och det där leder ju upp till att, uh, jag var, han ska göra en eh, homerun åt den motsvarigheten. Ja, det, det, ja precis. Ja, Homerunnen kommer ju i slutet där, vi får ju hela dagen först egentligen. Han, han vill ju... Han säger, ja, just det, en dag med, med. Laget, en dag med laget. Precis, en dag med laget vill han ju ha då i slutet av alla de här önskningarna. Då tar vi med hon, Jenny eller, Jenna, eller vad hon hette och liksom gör så här väldigt trevliga grejer och sen så sticker hon och sticker hon på så här asiatisk massage ta med han till, eh, ta ja, med till puben där de dricker tequila och så börjar de kolla på Jerry, Jerry Springer och så säger de varje gång de börjar slåss och dricker vi och sen börjar de bör supa <laughs> mer och mer och mer. det måste ta upp det här med tajmassagen för att alla får så här så här brud och så sen squeaker kommer det under ett stort sumobrottare. Typ, ser typ ut som Peter Navi, tar jag också på i princip. Det var en tragisk ja, miss att de inte hade han i den rollen. Ja, så alltså, jävla skriva. kul. Fan vad jag garvar att det, är. det är så Sjukt roligt. Ja, oh. det är så jävla kul, för han dricker ju så jävla många shots den här killen. Och vad, vad är han i filmen, kanske? Sju, åtta bär eller någonting? Ja, något åt det hållet. Något åt det hållet. När han börjar prata, han och Cooper, Cooper säger I'll do it for you. I'll give you the home run eller vad man nu kallar det. Och så kommer Freeman bara, you know what? He likes you so much. He'll give you two. Ja, det är så att få... Hell, he can do three with... Jag ska skjuta ungen, det är Tekira som hade dödat en fullvuxen karl liksom också. Det tycker jag är, det är så jävligt kul. Helvete vad han super. <laughs> ja. <laughs> ja, men idag får vi får den här med läkarna. För det här är ju kvällen, natt, kvällen natten, ja, men... innan hans jävla operation. <laughs> så, precis. <laughs> ja. Är en den Alkoholvärdena där. är utan denna värld, liksom. Han, Hans andedräkt luktar som Robert Downing Junior. Robert ja. <laughs> <laughs> jag är sjuk, Jag tycker det är det, kanske höjdpunkten på den här Jag håller jag med. Jag, med, så jag håller in med. Inåt, jag <laughs> inåt alltså jag, jag tappade helt under den serien. Alltså. Trots att jag sett det så många gånger så är den så jävla underbar. Alltså. E ja. Efter matchen... Uh, uh, ja, vi skippar den delen. Matchen har varit, han, han spelar, alla spelar bakis och fulla som fan. Och så ska de skynda sig till sjukhuset för att han missade det sista, han fick bara två homeruns var det väl. Ja, precis. Så de skyndar sig bara, dit så och steg, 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 steg. direkt från matchen åker de till sjukhuset för att se hur det är med honom. <laughs> och, så, och så springer de in och så ser man redan när hon som sitter i receptionen börjar himla med ögonen och bara springer in och så är det en tom säng bara. No, we're too late! Så tror de att han har dött liksom. <laughs> och så Och sen så, så bara, han är i rummet brev och så är det så, så här, bårhuset. Ja, och så, <laughs> no! <laughs> <och> så, no! <laughs> Och så bara nej, era dumma jävlar, han har flyttats till salen någonting. Ja, oh. oh, okej. Okay. <laughs> och så uh, går, går middag så ligger de i sängen, så sätter de sig bredvid, och så sätter de sig såklart mitt på slangen som man använder för att andas. <laughs> Här, respiratorn. Ja, fan vad kul. Ja, han sitter nedsövd i respiratorn typ. Ja, men han kommer, han kommer bli bra, men han måste ligga kvar över natten ungefär. De måste ha ner honom. Och så andas han i jävla syrgasmask. Och de sätter sig på, på tuben så han inte kan andas. Så det är jävla. Och så hans reaktion också. Han är nedsövd men han vaknar och sätter sig rakt upp alltså som någon jävla mumie eller någonting som kliver upp ur eh, sarkofagen ungefär. så jävla bra. <hör> ja och så, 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 så ställer de sig upp och så faller han, tillbaka, faller han tillbaka. Joey Joey what is it? Och så ställer de sig och så, så faller han tillbaka och så, när han får luft igen. Och det bästa är när, när de råkar rycka ut sladden till den här hjärtbältaren. <laughs> he's fatlining! <Ja>, <laughs> ge mig de, de där... Uh, Elpaddlarna. Ja, som George Clooney brukar använda i Cityakuten, alltså är referens. <laughs> Och så kör de, <gör> de bara 000 volts eller vad han säger. Han ja, drar bara på, på max. <gör> jag bara höj ännu mer, hej, ännu mer. Bara, Har du någon aning vad fan du håller på med? Jag vill höj ännu mer. Och så höjer de bara max, och alltså, max. Han flyger hela upp i taket alltså. Ja, han ja. flyger en meter ovanför sängen. Åh fy fan vad kul det <gör> Ja, oh, fan vad jag är på... Oh ja Alltså man gör det inte rättvisan att snacka om det så här, men fy fan, alltså det är nästan så man börjar grina, alltså, så sjukt. <laughs> ja, men vet inte hur ungen överlever, men så ja. Ja, det, det är uppbyggnaden som är magisk alltså, i, i den scenen. Och så sen när det, kom, när det leder fram till det, morgdörren, och så får jag det där. Vad fan är det, de ska, sen, han tar någon sprut. De ska ta någon spruta med typ adrenalin <laughs> eller vad fan är det? Ja, ja. Som i Pulp Fiction, slå, spruta i bröstet på Åh <laughs> Ja. Ja, så fantastiskt. Ja. ja, fy fan vad roligt scen. Oh, ja, helt otroligt scen alltså. Fy fan vad bra. Den måste du ha gillat, Gransum i alla fall. Alltså det, det här var ju en... Ett, ett typ exempel på en sån där scen som jag verkligen inte tyckte om. Jag tyckte om alltså, fram till att de hittar ungen och sen allting efter det blir bara så oerhört löjligt. En det... heartless man. bastard alltså. Uh, jo, ja, fan, jag, jag det är en heartless är... bastard alltså. Definitivt. Nej, jag, jag tycker den, det är typ... Man skulle kunna klippa filmen, bara den som är uppbyggd när den grabben. Över matchen och så avslutningen där på sjukhuset. Fy fan vilken magi, filmmagi alltså. Det är konst, det är konst. Ja <laughs> oh, fan. De försöker... De rädda liv här! Jag älskar också säga det med Ernest Borgnine när han, när han... är på väg att dö så alltså han... <laughs> han har svalt en hel varmkorv, det är det han håller på att på. Um, Alltså mitt under en match så ramlar han ner från läktaren och så ska Trey Parker springa fram och ska igenom CPR eller någonting så han masserar hjärtat och så varje gång han trycker på bröstet då åker den här korven upp rakt upp i luften. Han bort och Sämst bort, ja. Alltså, sämst CDI, CDI korven och så, och så han har ju kvar korvbrädet som är tomt så han pekar på brädet bara typ för att visa typ ja den kod jag håller på att choka på den idiot. Så typ. De var sålda ut före matchen eller något sånt där. Seven thinging. Will someone give this man a hot dog? Han håller på att dö, han vill ha en hot dog. Oh, fan, fan, det är jävla dålig jag kod så upp och ner också. Det, oh. det gjorde det bara att det blev roligare. Att den är hel är ju fantastiskt. Och så, oh. och så guppar upp och ner, typ en meter ovanför huvudet också varje gång han trycker. Luften trycks ut. Oh. Fan, fantastiskt. Och sen älskar jag på hans begravning när Matt Stone valsar in. Han, han har, så här, han har spelat, förinspelat ett testamente på video. Så han har bjudit in typ hela jävla stan, alla får varsin grej, typ en overdelig grej. Och så alltså, kommer Matt Stone sent som fan med, med så här blommor. <laughs> för att han tror att det är begravningen. Ja, alltså typ, <laughs> ah, Begravningen var typ för två veckor sedan eller <laughs> Jaha, okej. Okay. Ja men då får du blommorna, igen till tjejen och så försöker jag ragga på från den här foundation. Ja, ja men på något så här, vad säger will reading på engelska, så han ska ja, läsa upp hans testamente. Precis, ja, precis. precis. Och det är då han skänker ett laget till Coop. Eh. <laughs> Jag älskar också när han tror att han kan prata med dem. Bara, yes, vad nu karaktären, yes, ja, fan. <laughs> Coop, Kan alla andra lämna rummet? Jag vill prata med Coop själv, men ingen bryr sig. <laughs> Okej, okay, nu är det bara vi kvar. Yes. <laughs> Jag fattar på det att han börjar typ klä av sig och typ dansa I'm och sjunga. I'm too sexy for my shirt. Too sexy <laughs> for my shirt. <laughs> Ja, oh, vi fan. Han <laughs> är kung den här, vad han är kung den här, Ted Dadslow, det sjukt bra. Ja. Ernest Borg, han, skit, skitbra, skitbra leverans av, ja. Riktigt kung. <clears throat> Måste jag även ta upp Peter Enavi, Toya Sousopos insats, vad säger du de om den? Underbar, ja. underbar. Han får ju lite ja, grann det... att arbeta med här dessutom. Mm. Han ja, får visa lite range. <laughs> Precis. Ja, han, han tillhör ju mot, motståndarlaget. Nu minns jag faktiskt inte vilket lag det var. Var det Miami eller? Kommer inte ihåg vad de hette ah, ärligt talat. Nej, ah, jag vet, minns inte helt. Men. Ja, hu, hur som helst, han kan in och skäl hela filmen. Hela filmen alltså. Och det bästa med det är att han gör det i bakgrunden. Men det, det hela börjar med att han är gigantisk och precis som i Street Fighter ska de ju få honom att verka mycket, mycket större än vad egentligen är. Så när han kliver fram till Squeak Scholari, vilket i och för sig är ganska rimligt med tanke på hur jävla liten han är, men det är som en sån här skugga som... <laughs> Den täcker bara mer och mer av Squeak, man ser inte Toya på innan, man ser bara skuggan liksom som sköljer över honom. <laughs> och så ber de honom för hans morsa är det väl? Ja, hur som helst. <laughs> Och, så han han, han gör ju Peter Navitores också på förbannad. Och hela matchen görs och så vidare. Och då ser man ju bakgrunden när de blir intervjuade. Ja, <laughs> I bakgrunden då! Peter Nautoiososopo typ misshandlar Squeek Scalaris in i helvete. Använder honom bokstavligt som en basketboll och slänger honom mellan sina lagkamrater och så vidare. <laughs> och så får vi, jag tycker det är fantastiskt också, den sporten börjar ju på en garageuppfart. Och då har de tagit med sig, på alla arenor, dessa är stora baseballarenor, så har de en garageport och en kodje ovanför. Och, och i, i en av de här grejerna som händer i bakgrunden, det händer typ 20 grejer de gör för att eh, irritera honom, eller vad säger jag, misshandla honom. Hem. Ja, hämnas på typ. <laughs> Och då fäster hon i Och så skriker han freedom, en High highlander ja. referens. Så är det jävla bra. <laughs> Braveheart. Ja, Braveheart, ja. förlåt. <laughs> <laughs> ja, Braveheart-referens. <laughs> så jävla kul alltså. Ja, fy fan vad de gör. Det, det är typ, alltså det är så sjukt. Alltså ja. Bakgrunden i den är mer intressant än det som händer i förgrunden, vilket är väl kanske tanken lite grann. Så. Ja, ja, ja. ja, det är fan 10-10. Just att det är Peter Nau, jag tror jag på för höja och allting också. Ja. Åh, <laughs> <laughs> oh, min fan, stackars squeaky, alltså. Han får ta emot mycket. Ja, sjukt bra. De två i samma scen, det är ju dream come true alltså. Det är två, det är som typ så här De Pacino, som man alltid drömt om att få se i samma scen och film liksom. Det är ju på den nivån alltså. Åh oh, fan. Åh, <laughs> oh, squeaky alltså. Vilken gud. Ja. Vad säger du Gran, har har något mer du vill ta upp? Ja, något mer du vill klaga på? nej ja, så alltså, jag vet inte. Jag tycker att uh, vi har väl egentligen täckt in de, uh, de bästa bitarna. Jag vet inte vad man ska säga mer. Är det något där som sticker ut? Okay. Ja. Nej, jag skulle bara säga att de är ju väldigt duktiga på ordet dude. Ja, vi ja, <laughs> får i två scener. <laughs> Dude och kock säger de också. Kock mycket. Ja, på tal om kox där måste vi ta i omklädningsrummet. Men jag läste, jag läste på IMDB Trivian här, ordet dude används typ, vad fan var det, 90 någonting gånger i filmen. Alltså. Oh. Dude, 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 dude. <här> jag, tänkte, jag tyckte det jag var rätt roligt att den här andra rika som är med Jenny McCarthy Där när de typ flörtar, sa bara Do you wanna go home to me and lay some carpet? Ja. <laughs> och, så, och så klipper de och så är de bokstavligt talat i hus och lägger ner mattor. Bokstavligen. Det, det tyckte jag var jävligt kul. Ja, typ ja. alla så är det sexuella innuendos Sexu som finns. innuendos Ja, fast de gör det bokstavligt. <laughs> och så är det bara... Do you wanna go down to my lobby? Ja, vad är det? Gå in och polera min lobby? Ja. Och så ser man nästan, så står med poleringsmaskiner i lobbyn. Oh. <laughs> <laughs> Bland det bästa skämtet där, det är ju när hon kommer med, fan, jag kommer inte ihåg vad det är hon kommer med. Om det är typ eh, baksidan på, vad heter det, typ eh, dragkulan på bilen, vad fan det nu är det här som hon oh, kommer med. Like <laughs> <Så> hon <laughs> silver runt munnen och bara säger I got all the chrome off, you want me to start with the next one? Ja, <laughs> <laughs> yeah, det är ju you någon know, sån där referens, man brukar säga att she can lick the chrome off, bla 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 känt uttryck. <laughs> jag har bokstavligt talat bort chrome ja, Jag tyckte det var sjukt sjuk kul faktiskt. När, när vi är inne på dem måste vi ta upp det här i omklädningsrummet när de står, eh, Trey Parker och Matt Stone står och bråkar med varandra helt nakna <laughs> om det här med att, ja, ja skitsamma vad det handlar om, men de står och bråkar i alla fall och så kommer, kommer alla in, bland, bland, bland annat så kommer den bad guyen in. Och, och så får man se bara en snutt, typ på golvet, ser de att deras dasar hänger ner till backarna så alltså de är gigantiska. <laughs> de är så, här, så att de slänger dem, bokstavligt talat slänger dem över axeln liksom. Och, och så när, när hon, Jasmine Bleeth också kommer in, och så typ allt hon säger typ ja, yeah, about the throbbing cock, I mean! <laughs> <Yeah>. <laughs> I mean penis. I mean... Yeah. <laughs> Ja fan, det ja, var en bra det scen också. Det är så jävla löjligt ja. så det blir fantastiskt, tycker jag. Jag tycker interaktionen med den här, då. han heter, vad heter han, Kane Baxter eller någon sådär där, den där andra. Hela tiden han försöker kommunicera med Trey Park med Stone där han blir så jävla irriterad för att de är så jävla dumma i huvudet. <laughs> ja, då, blir helt, helt vansinnig. Ja, de fattar inte när han ska utpressa dem eller att han vill manipulera Nej. dem eller Så so, bara, wait så so, bara, you guys have to play ball. So, <laughs> but, but you just told us not to play ball what's the same we have to play play for Miami oh no when I get it he doesn't want us to play at all Ja. <laughs> Där gillar jag också Nakna Pistolen-skämtet när han står och konverserar med Stone och så helt plötsligt han bara nickar och, och så följer med honom i en korridor i filmen och så helt plötsligt dyker han, försvinner han, bara, då åker han ner i en rulltrappa och bara såhär ah, ja, ah! som så, så att han fortfarande lyssnar på honom. Eh, tycker jag fan var kul, alltså. enkelt men kul. Och, och i den scenen måste jag ändå ta upp Karima Abdul-Jabbar eh, kameon här, han har ju en sån här museum, men en bad guyen typ... Typ, ja, när jag vill ha någonting då får jag det. Och så, och så kollar han på typ, ja, typ baseballträ signerat av... Nu minns jag inte vem fan det var men... Ty Cobb Och så typ kommer han till en monter, då sitter Karuma Abduljabar Abdul där helt still och så tänker man typ, ja okej, okay, där är en vaxdocka eller någonting, men då rör han på sig. Så bara, Jaha, okej, det är Karim Abdul-Jabbar och så har han typ Sigfrid and Roy står det också ja. inom monter. Och så, och så är det så fint touch att när de är på väg ut därifrån, då stämplar Karim Abdul-Jabbar ut i en stämpelklocka i bakgrunden när de <laughs> ska lämna. Ja, och som att han har betalt för att sitta i en monter. Ja. Så <laughs> ja, ja, det var fan skitkul. Ja, det är magiskt alltså. Krim abdul är Aribos en av de sport som är med mycket, han har mycket. Jag har sett att han i cameos så jävla mycket tycker jag. Han har gjort en halv karriär på att göra cameos som sig själv. Ja, men är han kul. är ju snudd på Michael Jordan alltså, i USA. Alltså, han är ju super... Ja, ja, han är ju skitstor. Ja. Ja. Ja, ja, ja. ja, det är han i och för sig. Men det är inte så kul. <laughs> ja, fan. Och sen började ju... Han slänga in det här basebollträet i, i eld, en eld också så det brinner upp. Just det, han knäcker i mitten. Uh, fan, ja. ja, ovärdeliga jävla basebollträet. Ja, det är också den pistolen. Ja, sen ska jag visa dig mitt ovärdeliga baseballträ signerat av Taikob liksom. Åh oh, fan. Ja. <laughs> Klipp till när det brinner upp. <laughs> ja, precis. Ja... Det finns jävla många roliga scener. Det är som många scener som är bara roliga utan att det hänger ihop jättemycket. Nästan lite som en massa sketcher tycker jag till viss del. Ja, men nu har jag sagt det tusen gånger här, men det är ju som Nakna Pistolen. Det är bara massa jävla legendariska skämt på rad som är kul spruta, liksom hela filmen. Små detaljer och så vidare. Fantastisk film måste jag säga. Jag, för, ja. jag förstår att det inte är en film för alla, det förstår jag, för att det är verkligen speciell humor, men... Ja, för oss som diggar så är det ju helt... Ja, alltså, gillar bara dum humor tycker jag. Ja, alltså, speciellt, vad se, goa go, Youtubare, den här sjukhusscenen, alltså, tycker jag, det kan du... Ja. <laughs> det, det räcker. <laughs> ja, det film är filmens punkt för mig, alltså. Ja, jag skrattar var definitivt, och jag skrattar som mest. Mm. Jesus Christ. Ja, det finns ju tusen saker att ta upp som är fantastiska, men vi kanske nöjer oss där. Ja. Säger... Wow. How? Ja. Vi, vi, vi får en del två och göra. dra resten. <laughs> ja, precis. <här> men innan vi ska vi dra någon slags sammanfattning av det här temat, det här är ju sista filmen mm. vi har kört. Jag har ju sagt att jag inte varit det tråkigaste temat vi har kört hittills. Det enda roliga har varit nu med den här filmen, baseball Men förutom det har det varit olidligt tråkigt med två fil filmer inre här som jag tyckte var ganska rejält dåliga. Om jag ska vara ärlig. Om man ska vara ärlig så har vi egentligen bara haft en riktig sportfilm. Det är liksom... <laughs> ja. <laughs> ja, precis. Over the top tänker vi på såklart. Ja, absolut, absolut. Best sports ja. movie ever. <laughs> Bästa armbrytningsfilmen någonsin gjort tycker jag. <laughs> Definitivt. Ja, ja men jag, jag tycker ändå jag har fått lite, vad ska man säga, facklan för sportfilmer har tänts lite grann för mig efter det här måste jag säga. Jag, jag har ju inte samma eh, upplevelse som dig. Jag, jag blir sugen på att se sådana här uh, Baseballfilmer, amerikanska fotbollsfilmer, där saker och ting avgörs i sista skottet och så vidare. underdogshistorier. Må måste jag faktiskt säga. När, när jag ser den här också, den här har ju... Den här och Mighty Ducks har ju många av de där klassiska. Okej, okay, det avgörs i sista sekunden i slow motion och <laughs> hela den där biten. Så... Nej, jag, jag gillar ju fan, men då är jag ju också poddens enda sportnörd. I och för sig Kalle också, men han är ju inte med här så att säga. Nej. Men jag kommer fan kolla in mer sportfilmer och som Granström sa tidigare, D3 dags måste man ju ta sig an för att se bara hur fan det slutade för att påminna mig själv om det. Så ja, jag tycker ändå alltså det... det har varit positiv upplevelse måste jag säga. Jag måste bara säga att jag håller verkligen med om att man måste se D3. Jag har inte hunnit göra det än, men när jag insåg att jag inte sett den och ändå såg tvåan för typ 20 plus år sedan så känns det som att vad jag, jag har sett de två första bitarna men jag har inte sett avslutningen. Jag har så gott att fundera på vad som händer i sista delen i 20 år. Det, det är ju <laughs> tragiskt, måste man ju erkänna. Det, det, Fan. Ja, ja, men alltså, det, det är lite grann som att se eh, Sagan om ringen och så skippar man sista filmen eller sista boken. Det är liksom, aha, Fan vad poängen. Fan, så... Jag har kollat på fem fan. timmar av folk som håller på att gå, men jag skippar vulkanen. <laughs> fan, det kommer bli ett jävla stort moment alltså. 3 Ja, ja så alltså, jag känner verkligen det. det. Det känns som att jag måste göra en sån där live reaction på YouTube eller någonting åt det hållet. <laughs> Åh fy fan. <laughs> du live-streamar när du sitter och ser filmen, ser men bara ditt ansikte som är Oh, ja, men shit. Det, det blir ju som när Shia LaBeouf livestreamar sig själv när han kollar på sina egna filmer. Ja, precis. Oh no, he didn't! Forget about it! Sitter han Ja. men alltså, allmänt om sporttema så måste jag ändå säga att jag, jag, jag är ju inte heller någon sportnörd, men liksom Kent så var jag ändå lite taggad måste jag säga när det kom till att se fler sportfilmer. Alltså, än en gång, det är ju sällan man blir speciellt överraskad eller någonting åt det hållet, men det, det är ju, alltså just när här underdog stories är ju väldigt bra när det kommer till feel good filmer Det, det är ju det, så de skapar den där sympatin och motgångar och hela köet och sen i slutändan så övervinner de motgångarna och så triumferar de och så slutar det lyckligt och sådär, och det är ju, det är väldigt lätt att tycka om. Så att jag menar jag är ändå lite sådär jag vart ändå lite sugen på att se och sånt där lättsamt om man säger så. Och du, du har ju så svårt att relatera också kan jag tänka alltså, för du har ju alltid varit en vinnare av allt. Du har aldrig varit en underdog i ditt liv. Nej men precis, det är det som är grejen. Jag ser ju de här filmerna för att jag ska kunna förstå den andra sidan. Ja ah, exakt. Det, det Kent, jag tänker Kent, du har lite samma, där. du har alltid varit en vinnare i ditt liv eller? Ah, jag, jag är ju mer born to lose, jag, har ju, jag är alltid... <laughs> jag, jag är snarare den här underdogen som aldrig lyckas, det är väl mer så jag känner. <laughs> Du är squeaky. <laughs> ja, men squeak skulle jag aldrig personifiera det, det måste jag säga. Bli aldrig riktigt lyckad i någonting. Du, du är squeak till min och Avoyas eh, raymer och Cobbs. Ja, ja. Absolut, Exakt. absolut. <laughs> ja, uh. Absolut. Ja, det det, är, det man märker också med det att alltså, sportgrejer det är som bara en backdrop egentligen. Även om Mighty Ducks är en ren sportfilm så handlar det om andra saker. Alltså... Ja, än bara just ishockey. Alla sportfilmer kretsar ju inte bara kring sporter, utan de har ju någonting annat. Det är ju det som gör det intressant tycker jag Ja, precis. Alltså sportdelen i basketboll inom citationstecken, de faktiskt spelar var ju typ det tråkigaste. Jag tycker att det är alla delar kring alltså. som är roligt i den filmen. Alltså du har ju typ så här totalt kanske tre minuter som är montage med seriösa sportgrejer, om ens det. Och då är det typ slow motion grejer som händer i slutet. Resten är ju bara psychouts och så alltså när de står och förelämpar ja. den andra personen, antingen genom att vara mimare eller säga fula saker eller slå ja. någon i, på käften ungefär. <laughs> D där bara det slå mig nu, det var jävligt sjukt. Varje gång när, när man psykar ut någon i den här filmen, då ramlar de fram länge, så jag vet inte fan vad det är. Ja, då, det, det, det är ingen som bara missar det. ett skott, utan de måste ramla och skjuta samtidigt. Liksom. Ja. ja, det är ju självklart. Men jag, jag, jag förstår inte reglerna för det där psykos heller. Det är typ att de får inte ta i andra spelare typ eller vad Men de, måste, de får bara typ säga grejer. Men ibland tycker jag att de skjuter bröstmjölk i ansiktet på dem. <laughs> <laughs> alltså, vaga regler tycker jag, jag förstår inte riktigt. Jag älskar när han får den där varningen, kortet där. För... No, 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 it, it wasn't a gay joke, it was an Australian joke. <laughs> <laughs> ja. Ja, så, så lite heder ja. har de ändå inblandat i... De be, ja, jag vet inte om du, du har koll på det, men blev det någon sådär att de har spelat basidol på riktigt någonstans? För det brukar ju alltid vara någon sån som tar efter och ska göra... Ja, det blev, lite, det blev en liten halvboom. Och vad jag förstått så var det regissören David och hans brorsa Sucker, nu minns inte vad han hette, men de ja. är två bröder i alla fall som, de det är tydligen de som uppfann sporten, kanske vi borde sagt i början av filmen här men... Wow. <laughs> de, de, de hade uppfunnit sporten och det är de byggde filmen runt, så de brukar spela en variant av den här i alla fall, de kanske inte körde outs delen så hårt, vad vet jag. Men den här är just att spela basket utan att springa, dribbla eller hoppa, utan bara <laughs> stå och skjuta liksom. Alltså själva, själva sporten, just det förutom cykla det är väl inte så helt otänkbart ändå att det skulle kunna vara någon typ, i alla fall någon typ av basketlek eller någonting. Det är ju typ nästan som de säger börjar som horse. Ja, alltså, alltså det, det känns ju mer som något du spelar med polarna snarare än något du ja. sätter dig och ser tv Nej, och precis. inför hundratusen människor i en stadion. Liksom. Men det känns ju inte helt otänkbart alltså själva, själva den delen ändå som, som någon typ av lek eller något. Mm. Jag försökte forska lite förutom. där, hitta någonting och att det blev att folk började spela någon variant av i alla fall. Men det blev väl aldrig seriöst så att säga. Det kanske är någon lite förort någonstans där folk fortfarande spelar basketboll. <laughs> ja. Någon liten håla finns det garanterat. Ja, ja. Det Texas. <laughs> jag tycker att vi ska, på Creative Meltdown Podcast ska vi sätta upp en, eh, officiella officiell basketbollturnering. Ja, <laughs> fan vad magiskt så kan de filma och så kan de klippa in vårat uh, slutspel i nästa film. <laughs> ja, precis. Basketball 2. Ja, ja fy fan. Jag, alltså det jag blev taggad på, jag blev inte taggad på med, med sportfilm, jag blev taggad med Med efter den här, alltså, med, typ, se, se, med, av, alltså South Park-skaparnas Game och Team America och allt det där som jag har missat. Det var ju det jag blev taggad, med, taggad på, snarare än sportfilm. Ja, det måste du säga om du har missat det. Ja. Orgasmo är väl ganska mycket i samma anda som den här, även om den är mer... Eh, in, den är helt... Den har inget PK överhuvudtaget. Den, Nej, det Nej, det är väl någon... Det är väl någon någon porr... Det handlar om någon porrfilmsskådis, som jag har förstått det. Någon som spelar in porrfilm eller något. Ja, precis. Trey Parker blir... Ron Jeremy med. Det, det uppskattar du nog, tror jag. Oh. Oh. Fy Kände från... <laughs> ja, för fan den där filmen vi pratade om, nu är Boondock Saints. Ja, <laughs> bland annat. Ja, för fan. Ja, men det där är ju typ Trey Parker, spelar en sån här Mormon-snubbe som blir eh, anställd, och rekryterad som porrskådis av en slump ungefär. När han ja, på oss och ska sprida ja, budskapet, in. det är fantastiskt. Ja, för fan. Jag rekommenderar så varmt, vi har ju ett avsnitt om den också för typ hundra år sedan som... Ja. Någon åter lite igen Ja. Ja men vi... Kastar väl boll, basketboll i säcken kanske? Eller? Det tycker jag. I korgen? Vi sätter den i korgen? Ja, ja. Mitt i... Mitt i krysset jag säga. Ja det här är den mest inspirerande sportfilmen jag har sett hittills i alla fall, det kan vi säga. Ja ja. Vi fan, jag, ska, jag blev inspirerad något djävulskt. Mm. Mm. Nej men gott folk. Jag vill återigen be om ursäkt för min dåliga sammanfattning tidigare. Jag ska förbereda mig nästa gång. Jag ska sluta improvisera. Det var ju skämt. <laughs> mm. Men ja, ni har lyssnat på Creative Meltdown Podcast. Jag heter Joakim eh, eh, Avoya. Jag glömde bort mitt eget häftnamn. <laughs> ni hittar oss på sociala medier. Facebook, Instagram och så vidare. CreativeMeltonPod.WordPress.com heter vår hemsida. Uh, men jag säger väl peace Out Dude” och... Uh, ja, vad säger vi från Skellhäll, Granström? Hail Satan! Och... Dude. Up The Irons. Dude. Och så vill jag ändå säga också dude. <laughs> “Dude”. Dude. Dude. That’s it man. Game over man. It's game over.